Alltså det som jag tycker är kul med själva utbildningen är att det är fokus på verksamhetsutveckling. Så det är fokus på att man ska komma någonstans och kunna förbättra det. Jag heter Victoria och jag läser magisterprogrammet ledarskap och verksamhetsutveckling. Det är ganska mycket eget arbete, alltså mycket självstudier, mycket grupparbeten och inlämningar. Och det hör ju lite till en magisternivå. Så man måste ta ganska mycket ansvar själv. Alltså jag skulle säga att vi är en tight klass. Det är ganska blandade bakgrunder. Alltså det blir ju ofta så att en tycker en sak, men någon annan tycker oftast något helt annat. Och då blir det ganska bra diskussioner kring det. Och jag vet ju själv att jag har ju hamnat i flera diskussioner med folk för att jag då brinner för välmående och tycker att det ska prioriteras. Och andra kanske har ett lite mer ekonomiskt perspektiv på det hela. Det gör det bara bättre för att man får utmana sig och argumentera för sin sak och lyssna på andra och så. Jag skulle nog säga att det roligaste för mig har varit att få sån frihet i relation till studierna. Så det är ju många olika teman som rör ledarskap och verksamhetsutveckling. Men jag då som har en liten annan bakgrund får liksom leka lite med olika teman och ta in mycket ifrån motivation och engagemang och sånt som jag ändå känner att jag vill jobba med och kan i en annan kontext. Så man blir väldigt uppmuntrad som student till att hitta sin egna grej och till att skriva saker som man själv brinner för. I framtiden då så vill jag ju komma in på organisationer, jag vill jobba med verksamhetsutveckling och konstanta förbättringar. Alltså att man ser potential och jobbar mot en vision. Den här utbildningen har då gett mig en grund med olika strategier och tankar som jag kan ta med mig när jag sen ska ut i arbetslivet.